Nu har jag brett över gräddfilen. Jag tänkte visa hur jag gör min tacos. Nej. Det där får jag klippa bort sen. Jag börjar med att ta 1/2 sked med köttfärs. Lägger den ungefär i mitten. Och så tar jag en till, lika mycket ungefär. Det tycker jag blir lagom med köttfärs. Eller nej, jag ångrar mig faktiskt idag. Eftersom jag inte äter så mycket så tänkte jag ta lite bit till. Det låter som Maria Montazami. Det tycker jag också. Om inte tomaterna finns så får man ta en skål till. Jag orkar inte. Ta lite sallad så knastrar. Du får stoppa ner i den. Oj, vad stor den blev. Lyssna nu. Den lät bra. Den är säkert jättegod. Vi tar sedan en... Ta sen en... Varsågod Pia. Lite paprika. Fast det hade vi inte nu. Så det blir tomater och gurka. En blev det. Men det får bli lite mer den här dagen. Eftersom jag har ju gått på diet ett par dagar nu också. Börja med att ta gurkan. Sen släng den över. Det är så man gör när man lagar tacos. Här. Hemma hos mig. Jag är inte än klar. Behöver lite mer. Vad? Jo, osten och löken. Nu gör jag lite fortare och behöver prata också lite fortare. Innan mitt batteri tar slut på kameran. Jag har även hund i köket som kan äta upp när jag tappar på golvet på flit. Nu tar jag rödlöken. Brer över det. Vill du också ha lök? Såja, nu ser det bra ut. Jag hoppas ni får det bra nu. För nu ska jag äta min goda tacos. Så här ser tacosen ut idag. Hej då!